Hej och välkomna. Idag ska jag göra ett litet samarbete med Lekia.se. Jag ska ett samarbete med Lekia.se som har skickat mig Funny Slime. Helt vanligt slime som både luktar och ser ut som slime. Nu har jag varit lite nyfiken. Jag var tvungen att känna lite. Det ser så. Och man blir jävligt kletig. Så jag tänkte ta det. Så jag tog det säkra för det osäkra. Här är en massa papper. Och fy fan. Jag kan inte beskriva lukten. Jag mår illa av lukten bara. Det luktar som salt. Någonstans i där. Jag tänkte ta bort locket. Sen häller jag ut den över hela. Jag borde haft en klädnypa med mig. Åh! Fy! Helsike vad äckligt det känns. Men om jag vill ha tillbaka den i burken. Jag måste ta upp den. Nu var nog. I helvete vad det känns. Jag önskar att jag inte gjorde den här videon. Jag ville bara stoppa ner den i burken. Titta här. Helvete. Jag frågade om fler slimer. Men de har inte kommit än. De skrev ett brev som hängde med i slimepaketet. De skrev de andra slimerna kommer imorgon. För de var inte riktigt klargjorda typ. De går också att köpa på Lekia. Men jag frågade om jag kunde få för att göra en challenge på. Oh shit. För fan. Det ser ut. Jag får inte stoppa den. Nej. Vänta. Det luktar värre om jag hör typ. För när man är i burken då måste man bara vara riktigt nära. Fy fan. Det är mycket nära. Så. Fråga inte Pratekungen om slime. Eller på Lekia.se om slime. Köp hellre på Lekia i Nyköping. För den slimen jag testat. De sa att det skulle vara typ likadan. Och då säger jag nej, den är inte exakt likadan. Jag ska visa slimen från Lekia. Alltså vanliga Lekia. Alltså det här är slime från Lekia. Det här är slime från Lekia.se. Den ser ut som snor. Klarar av luft. Kan. Och den är inte lika slemmig. Den känns som snor men den här var vidrig. Jag skulle aldrig kunna tvinga någon att använda det rent. Och jag skulle inte kunna tvinga någon att köpa det. Det kostar 14 spänn på Lekia vad den andra för snor. Men det är den här med regnbågsfärgen som blir snor. Usch. I alla fall, tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm absolut inte att prenumerera. Och tumma upp för att kunna få se mer experiment om samarbeten och allt det där. Så ha det bra nu. Och vad fan äckliga flugjävel.
glöm absolut inte att tumma upp om ni vill ha mer såna här experiment. Så kommer vi höras imorgon. Kanske med fler experiment, vem vet. Hej då!